Så kom hösten och vips har det gått 10 långa månader sedan jag gick omkring här i min vinterträdgård. Ni har fått följa mig genom sådd och vårstädning i trädgården. Ni har sett de första fröna gro. Vilken känsla det var när dalarna plockades fram ur förrådet och när sådderna växte sig så stora att de kunde planteras om. Tänk vad fint det var när allt det gröna vaknade till liv igen och jag stod med hela famnen full med tulpaner. När det var varmt nog att låta sådderna komma ut på avhärdning och jag utökade antalet pallkragar för att rymma ännu mer grönt. Tänk på allt vi gjort. Vi har direkt sått och trimmat gräset fler gånger än vad jag orkat räkna. Vi har förberett alla krukor och planterat ut så många sommarblommor att det inte funnits en enda centimeter kvar i rabatterna. Mitt sista projekt var att bygga växtstöd till luktärtorna och sedan dess har det bara varit ett enda långt livsnjut med buketter inne varje dag och både näsa och fingrar konstant bland havet av blommor. Men nu är det dags att säga hej då. Den första frosten kom ganska tidigt hos oss. Och jag ska även erkänna att jag slutade vattna min trädgård någon gång i mitten på augusti. Så krukor med uttorkade eller köldskadade plantor behöver tömmas. Och dahliorna ska plockas in. Jag måste ändå säga att det är detta som jag gillar allra mest med trädgården. Fixet. Oavsett om det är vår, sommar eller höst. Känslan att alltid ha någonting att göra och att alltid ha en anledning att vara utomhus utan att behöva åka någonstans. Jävlar vad stor den har blivit. Sjukt. Oj då. Ni har blivit så chill i varandra sällskap. Det är lite spott och fräs ibland. Men det funkar med lite mut, eller hur? Du är så duktig. Jag köpte lite höstblommor. Eller lite blommor så att jag ska kunna göra fint på trappan i alla fall. Och jag funderar på hur stor kruka jag behöver till det här egentligen. Jag funderar på kanske eventuellt den här till planteringen. Men jag vet inte om den är tillräckligt stor. Rent spontant. Nej. Kanske till 2. Oj. 2 utav dessa bara. Jag har ju den här också som är större som borde passa bättre till 3. Så jag kanske ska köra på den ändå.
Hur känns det nu då när du har kommit in en bit i det? Jo, men det blir jättefint. Det jag är orolig över är att jag inte har tillräckligt med löv. Det jag har gjort har jag fortfarande gjort. Det är bara att jag går ut och plockar mer. Det är inte värre än så. För jäklar, alltså det går åt. Massor. Det är liksom det som man inser varje gång man gör en krans. Ja. Kallingarna på, underställströjan på. Nu ska jag ut och fixas det sista i trädgården. Jag behöver ta upp dahliorna, de sista dahliorna, för jag sparade mina stora röda. För de blommade så himla fint och de hade klarat också lite lättare frost. Så att inte de får stå tills de inte orkar mer. Men i fredags och igår morse så var det riktigt kallt, alltså flera minusgrader. Så nu är de bara deg där ute, så att jag tänker att jag får dra upp dem. Och, ja, resten av trädgården, jag tror det bara är luktärtan som fortfarande står, annars så är det massa som ska rivas upp. Det känns skönt. Jag är så 100% redo att bara gå i det just nu och inte göra någonting. Var har jag lagt mina handskar då? Kan de vara i källaren?
plockad. Pytte lite luktat och lite knoppar utav lejongap ligger här. Jag vet inte om de kommer slå ut i vasen, men jag tar in dem i alla fall så får vi se. Hejdå underbaringar. Jag har en så perfekt trött dag idag. Och därför tänkte jag att idag är en perfekt dag att laga mina hängselbyxor. För sist jag var i trädgården så hade jag ju de här på mig. Men det är ju världens största hål i dem. Någonstans där. Som bara blir större och större i grenen. Och till det så har jag köpt ett par små jeans second hand som har hängt i second hand butiken i ett år drygt. Jag såg det på lappen för det brukar stå så här vilken vecka de har kommit in. Så då tänkte jag att det verkar inte som att det är någon som är intresserad av de här. Och de hade ganska bra stumhet i sig också. Så då ska vi ta en bit av de här och sy på insidan utav mina. Kolla! Det är första enda gången ni får se min gren. Nej, men så nu är det lappat på båda sidor här. Det var ju bara öppet på ena sidan men det höll på att brista på andra. Kan jag använda de här mer? Alltså det här är mitt absoluta favoritplagg. Både typ att gå med inne och att ha i trädgården. Alltså det är bara världens bästa fixar bralla bara på alla sätt som går. Fan vad skönt att kunna ha på sig de här brallorna igen utan att visa trosorna på det värsta stället. Idag så stänger vi trädgården hörni. På riktigt. Det är sista dagen som jag ska vara här ute och vi ska plocka in utemöbler och jag funderar även på om jag ska testa och se om jag kan ta ner mina växtstöd. För de kommer hålla bättre om jag förvarar dem inne under vintern. De sista löven klamrar sig fast på träden. Kanske kommer höra en och annan råmande ko i bakgrunden för de håller på att ta sig in också i ladugården här bak. Riktiga höstvibes. Tack trädgården för en helt underbar odlingssäsong. Även om jag inte haft tid att vara ute och fixa så mycket som jag har tänkt mig så är jag ändå nöjd. Jag är glad och jag är tacksam över att ha haft tid överhuvudtaget. All tid i trädgården ger mig så otroligt mycket. Det ger mig lugn i en stressig vardag, det ger mig kraft när jag känner mig orkeslös och det är någonting roligt och så belönande att fylla mina dagar med. Extra fina är de här timmarna ute under solnedgången. För det finns ingen känsla som slår den som jag känner när jag lyfter blicken från det jag håller på med och ser hur luften fylls av ett sånt gyllene sken. När jag springer runt huset och ser hur himlen verkligen brinner. Det är så gullig. Det är så gullig. Tack till alla er som har följt mig det här året i trädgården. Alltså hur roligt har vi haft det? Nu väntar 3 efterlängtade månader i ide med pyssel, inomhus och tända ljus. Trädgårdsdagboken må ha nått sitt sista kapitel, men snart börjar en ny serie som jag vet att många av er väntar på. Nämligen Vlogmas 2025. Men innan vi kastar oss in i julen så ska jag klämma ut det sista jag kan av hösten. Och vi ses redan nästa vecka igen. Och då ska vi bland annat karva pumpor. Ha det fint, så ses vi! Hejdå!